Fick du här? Tävlingen är avslutad. Bra, 10 namn. 10 lappar. I Antons vackra kräft. Ja, vi ska dra ett. Lapp här. Vill du dra det? Ja, visst. Skaka tack. Skriva jag. Vem är den riktiga vinnaren? Det är Gudhängs första tävling. Tänk, det är riggande. Ja, det brukar låta lite konstigt. Vem var det? Anders Lind. Nej, det är han vinnare. Ja. Jag tror Anders Lind liksom. Men gubbar, nu kanske folk tror att han är riggad, så nu vill vi se resten av middagen. Ja, det är det. Men det kan ju säkert bli lite här. Så att det inte är samma namn på alla lappar. Jag tror Anders Lind här, va? Så här, Mattias och Glenn. Lind är utav vann. Två. Jag är lite ensam. Ganska nära dig med. Vi har lappat lite. Nej. Det var ju Anders Lind vann. Valle, du vann inte. Sen har vi också här, nu får ni se på greven här. Ni ser hur mycket kommer som har med gästboken. Jag vill veta hur mycket han steker. Och här har vi ett live, ja live kan vi säga, men ett videoexempel i alla fall. Nej, man dör. Tyvärr. Nej, tyvärr Björn. Inte din tur den här gången. Kom med, var nästa tävling. Det är sen så. Inte ens i närheten. Snygg för dig. Välkommen till Lista. Fråga. Nej. Sverige Jensa, handla av oss istället. Jag ska nog borta. Oj. CSG-barn, Frotty häst, tyvärr. Ganska långt från där. Vem kom sist i vår tävling? Will I am. William Nordström. Dagens fail på dig. Jag har något mer att tillägga nu då, gubbar. Jag vill säga såklart väldigt mycket grattis till Anders Lind. Bättre lyckan är så alltid rätt med. Glömma att handla på stan. Så vi tjänar mycket pengar. Så blir det för en god. Yes. Anders. Grattis. Ja. Grattis. Från igen. Kanon kul. Ja, det var kul. Grattis Anders.